Nu slår halkan till på bred front i stora delar av landet. Och det är flera olika typer av halka som trafikanterna måste försöka parera de närmaste dagarna. Under fredagen är det den frädiska frosthalkan som slår till i Svealand och Götaland som Trafikverket varnar för. Och under helgen är det snöhalka och blixthalka att vänta när väderlaget ändrar sig. Trafikanterna uppmanas vara försiktiga och meteorologen Johan Grott tipsar hur man kan upptäcka frosthalka i tid. Ibland blir det en ishinna på vägbanan som inte riktigt syns. Då kan det vara klokt att titta i vägrenen och se om det blänker av frostkristaller. Glittrar det i strålkastarljuset så ska man passa sig för frosthalkan, säger han till Expressen.